Lettland vinner mot Tyskland med 6-2. Första perioden var det allt Lettland. 3 mål gjordes. Eriks Matejko, Rogers Bukarts och Petris Bullans. 3-0 Lettland efter 1. Okej. Okay. Andra perioden. 1 från Tyskland, Samuel Schindler. Och 2 från Lettland, Reiners Darzins och Sandis Vilmanis. Så det är 5-1 Lettland efter 2. Sen i tredje perioden, Sandis Vilmanis igen gör mål för Lettland och Norvin Panocha gör mål för Tyskland. Men i slutet, Lettland vinner mot 6-2. Så det finns inget mer match för Lettland. Nästa match för Tyskland är imorgon mot Kanada. Jag hoppas att Kanada vinner det efter en tuff förlust mot Sverige. Och go Canada go! Thank you.